Tobias Andersson, ordförande i riksdagens näringsutskott, gick nyligen ut på Twitter och kommunicerade att Sverigedemokraterna inte har förtroende för Göran Persson som fortsatt ordförande för det statliga bolaget LKAB. Vi har nu med oss Tobias Andersson på länk. Välkommen till Riks. Tack så mycket. Tobias, varför vill du att Göran Persson ska få sparken? Att han är socialdemokrat är inte ett bra skäl nog, utan den kritiken som Sverigedemokraterna har riktat, det har ju handlat om att han har hanterat det statliga bolaget LKAB som en del av socialdemokratin och i förlängningen staten enligt Socialdemokraterna. Eftersom att han undvikit att följa den ägarpolicy som råder för statliga bolag och inte haft en formell samordning med den förra regeringen om hybridprojektet. Mm. Har ni haft någon dialog med regeringen om det här? Vi har varit väldigt tydliga, inte minst i vår externa kommunikation, om hur vi ser på det här agerandet. Men vi har även framfört det i olika forum internt till de andra parterna i regeringsunderlaget. Det är dock inte en fråga som samordnas i någon formell mening, så det är inget vi kan kräva eller sätta stopp för. Mm. För det har ju varit lite turer fram och tillbaka hur stort inflytande Sverigedemokraterna ska ha över, men både myndighetschefer men också ordförande för statliga bolag. Tycker du att ni har lika stort inflytande som du hade hoppats på över de här frågorna? Som sverigedemokrat så hoppas jag naturligtvis att Sverigedemokraterna får mer inflytande. Och jag tycker att i de här processerna så blir det en brist när det rör sig om stora beslut som i förlängningen påverkar delar av vårt samarbete. Men där vi inte har en möjlighet att de facto påverka genom samordningen. Så det är klart att jag hade önskat att vi fick mer både insyn och mer att säga till dem i de här processerna. Mm. Och som sista fråga så tänker jag att vi går tillbaka lite som det, till det som du lyfte upp i början och som du också har skrivit på Twitter, att han agerar som en del av socialdemokratin under sitt styre. Kan du utveckla det här? Vad menar du? Ja, men det projektet som LKAB med flera nu är involverade i är ju potentiellt det största projektet som ägt rum i svensk industrihistoria, och det kommer att få stora konsekvenser på samhällelig nivå. Och då förväntas man som statligt bolag att samordna det med regeringen. Det skedde aldrig formellt, men jag är övertygad om att det skedde informellt mellan Göran Persson och hans partikollegor. Där fördes det definitivt en dialog, och han upplevde säkert att han och LKAB hade stöd för att initiera de projekten uteslutande utifrån den informella kontakten han haft med partikollegor och vänner. Men det är inte så det är tänkt att man ska styra de statliga bolagen. Mm. Och det är ju inte långt kvar till årsmötet där det beslutas om han får sitta kvar. Tycker du att det ser ljust ut? Vi får se. Jag har inte tagit del av handlingarna ännu, men det ryktas ju om att han föreslås som omval till stämman. Det ryktas också om att man från regeringen även avser lyfta in Anders Borg i styrelsen. Det hade ju kunnat betyda att man hör åtminstone den kritiken som SD har lyft, och man känner sig nödgad att säkerställa en bättre insyn och möjliggör bättre granskning av bolagets projekt. Så det hade varit positivt om man lyfter in någon som så den här regeringen nämner det. Men det är klart att Sverigedemokraterna helst hade velat ge Göran Persson sparken. Mm. Då får vi se hur det går på årsstämman. Stort tack för att du var med här på Riks, Tobias Andersson. Tack. Och tack för att ni har tittat på den här intervjun.